Hej, oj, oj, oj. Välkommen till Minecraft-part i alla fall. Så ja. Det är idag, dagen efter julafton. Det var riktigt kul igår, eller hur? Ja, ah, wow, wow. Oh, spring. So fun. Ja. Oh, fan. Yes. Alltså, det går inte. Jo. Nej. Nej, okej. Okay. Så just nu står det trial framför allas namn, vilket är väldigt konstigt. Nej, jag stannade. Det är bullshit. Nej. Varför gör du det ens? Oh. Aj, alltså, jag stannade. Man liksom hoppar. Alltså, man borde inte ens hoppa. Jag hatar det här. Wow. Nej, han vann. Okej. Okay. Det kom upp massa gula saker, så jag trodde att man skulle stanna. Okej, okay, minefields. Vi kör Minecraft Party, sa vi det? Ja, jag tror vi kör i alla fall det. Ja, ah, wow. Så det är inga nya gamers än, vilket är väldigt trist. Så, alltså, vi behöver verkligen idéer till vad vi kan spela in. Så skriv allt vad ni har. Fast gärna seriösa grejer. Och om ni skriver custom app, skriv vilken om ni har någon bra som inte alla har spelat och liksom är rolig. Ja. Ah. Ja, jag vann. Nej, jag vann. Ja, jag kom två. Men jag failade inte ett jävla dugg, så det var väldigt, väldigt nära. Ja, oh, nej, inte denna. Denna suger. Hallå, funkar det inte, eller? Varför finns det inga diamanter till mig här idag? Jag vill ju ha det, ja, det ska det, ja, jättebra. Wow. Ja, det var låg du blev, Emil. Nej, det var inte bra. Nej. Jag ska bli hög igen. Är jag hög nu? Hallå? Jag vet inte, kanske. Åh, oh, nej. Vi får se på videon sen. Är Emil hög så ber jag om ursäkt. Är jag hög så ber jag om ursäkt. Vi hade lite problem med ljudet. Så. Ja, Simon hade det. Mitt ljud är alltid perfekt som ni kan höra. Ja. Så, det är min dumma mikrofon. Hatar den. Jag älskar den. Jag vill köpa en sån som dig. Jag har mer emeralder än diamanter. Wow. Wow. Nästan. Wow, oj. Jag vann! Hallå? Oj. Simon, give me five, hallå? Nej, jag ger bara fyra. Åh oh, nej, vilken fin arena man har gjort på en sån dåligt spel. Det fungerar, kommer det få mitten igen? Ja, det är det. Hej, bullshit. Det kommer inget ägg på mig. Cool. Boop, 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 boop. Oh, massor med one cool. Points. Jag gillar inte kursor, men... jobbiga. Han börjar gott. Jävlar vad han springer för damp. Nej, det är kossan som får damp. Du som ska lugna ner honom. Alltså jag hatar när jag får så här sprintbugg. Jag kan inte springa. Alltså sluta då. Så man lugnar ner någon genom att döda dem. Ja, har du inte gjort det innan? Nej. Det är det som man måste göra. Det är det som är grejen. Alltså, nej. Jag kom tvåa. Vänta, hur många hade du? Jag hade 22, du hade 23. Mm-hmm. Nej. Ja, nu är det hästrace. Ja, nu har jag fått tillbaka mitt bra internet också, så det är bra. Så nu laggar jag inte lika mycket här. Okej. Okay. Fast det har inte jag. Eller jag har aldrig haft något bra internet. Eller ja, mitt internet är väl inte i kast. Hos mamma har jag 30,5, så det är bra. Nej! Alltså. Jag bara körde rakt ner med en gång. Jag bara, fuck it. Uh-oh. Jag flög. I en rosa helikopter. I en rosa hästoflopter. Flopter. Jag vet inte. Fråga inte mig. Okej. Okay. Chilla på dig. Wow. Jag är nästan framme. Hallå. Hjälp. När började du spela in? Jag vet inte, mannen. Åh, oh, nej. Jag kommer vinna. Jag kommer tvåa. Ja. Trea. Jag kommer vinna. Nästan. Ja, den yes, där jag är bra yes. På. Nej, this är bra på den. This is a premium. Wow. Men skoja. Vad skrev de? This is a premium. Det är som hoppar ner med en gång. Det är så avsnittligt. Jag vet inte, jag fattar inte. Det är så premium minigame. Jag är via trial. Nej, så det går inte att vara premium om man inte är... Oj. Så de menar alltså att snart så behöver man premium för att köra denna? Jag vann, Simon, du är sämst. Nej. Nej, men jag vann yes. Ju.
Okej, nu jävlar. Den är också premium. Alla roliga är premium, tror jag. Fast visit or... Oh nej. Då när jag förlorade. Your VIP trial expires. Oh shit. Så okay. Man måste betala senare. Okej, det är nu sista Minecraft-sport-videon verkar det som. Jävla bullshit. Oj, nej. Jävla nej. Ja, detta går jättebra ju. Ja. Jag har inte behövt hoppa. Hej, Simon. Hej. Oh. Nej! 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 Den. Jag är fan färgblind. Det är inget. Ja, det är alltså, de är så lika. Blue och cyan. Ja. När man är stressad är de. Mm. Så är det bara. Ja. Varför går du inte att slänga ut min ull? Hallå, jag vill inte ha den. Det går att stärka dem. Ja, jag vet. Det stärkas upp till vänster om jag slänger dem. Ja. Oh, nej. Alltså, våran kickgrupp är så tråkig. Eller hur? Ingen skriver. Alltså, ingen skriver. Det är typ massor med personer. Det är typ en jävla skola och ingen skriver. Fast du har ju inte kick, eller hur? Ingen av oss har kick. Nej, just. Oj, nej. Boy. Oh boy. Oh boy, son. Vad bra. Vad bra. Yes, nu vinner inte du. Nej, jag vann inte heller. Oh nej. Nu kommer någon annan vinna. Ja, oh, jag visste det. Jag kom nästan 3. Jag kom 6, men ja. Jag kom 11. Ja, oh, stackars Simo. Ja, det är faktiskt synd om mig. Go! Det står go, Simon. Ja. Oh. Uff, nej, alltså jag hatar det här. Jag kommer... Oh my god, uh-oh. Det går inte att stanna heller. Okej. Okay. Alltså! Jag hatar det. Någon annan kommer vinna nu, jag kommer komma 3. Nej, inte ens det. Jag kom 6. Nej! Oh, Spliff, var är du, Simon? Jag och du. Så ja, vi kör 1.7, laggiga uppdateringen. Ja. Så ja, ja, Emil, hej. Ja, jag koncentrerar för mycket på att spliffa dig. Det blev en väldigt awkward silence. Jag vet. Oh. Han hoppade ner i bedrocken, vad fan. Det är fett konstigt, man kan det ibland. Aha, Emil, jag fick det. Jävel! Oh my god. Det där var inte okej, Simon, sluta nu. En jävel som kastar där uppifrån verkar som. Du kollar uppåt. Oj, jag spliffar mig själv. Jag såg det där. Wow. Bra jobb där. Ja. Nu ska jag vara jättesocial i videon och skriva till folk. Okej. Okay. Skriv någonting till mig. Nej, inte där. Mm. Så hur var din julafton? Ja, den var väldigt bra. Det var din då? Det var lika dålig som vanligt. Fick du det du önskade dig? Nej. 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 Okej, vad synd. Ja. Fast hur kan du veta det? Fast det vet jag ju. För jag kommer inte få det. Vad önskar du dig ens? En Camaro. Nej, nej, men jag kommer inte få en 25 000 kronors dator. Så ja. Nej. De är, jag är inte lika rik som du. Nej. Nej. Gummy bear 234. Vad är det med honom? Men förhoppningsvis så får vi massa med presenter från våra prenumeranter. Nej. Och då haha. Och då så lät det nästan. Wow. Du firade julens hemma. Fuck that. Alltså egentligen vill jag till min kusin, men då säger de nej. Nej, men det blir aldrig av. Och så ja, alltså ja. Jag vet inte. Aha. Nej, men hos min brorsa typ. Okej, så för er som inte har förstått, så har vi inte firat julen. Det har vi visst, sluta ljug. Dog du? Nej, du inte, fan. Ah! Oh my god! Nej, du, nej!
No, Emil. Du kör. Du snurrar runt. Det ser jätteroligt. Oh my god. Så, ja du. Ja du. Hippopotamus heter är det? Oh nej. Oh nej. Jag hatar denna. Oh nej. Jag fattar fortfarande inte hur den fungerar. Ska man hoppa? Jag vet inte riktigt. Jag tror det. Aj, ah! Yeah. What the fuck? Den är helt omöjlig. Det är så löjligt. Den är så jävla kass. Se, det är en spelare kvar efter några sekunder. Mm-hmm. Det är riktigt jävla löjligt. Åh, nej. Alltså, vi har redan kört alla gamemodes, va? Jag tror det. Okej. Okay. Det går så snabbt. De borde lägga till fler. Alltså, så många spelare de har och så lite de jobbar på. Ja, de gjorde lobbyn om typ 50 gånger, men ja. De gjorde om lobbyn. Wow. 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 Åh, oh, lugna dig, Emil. Wow. ta det lugnt, man. Du gillar att skriva det. Och säga det. Nej, hur vet du det? Jag skriver aldrig med dig. Nej, just det, aldrig, nej. Wow, nej, vi kan inte skriva med honom. Vi är inte sociala. Du är så jävla osocial, Simon. Jag har ju inte kick, så det går inte. Nej, det går inte att skriva med honom. För det har vi inte. Nej. Oh my god. Varför gör vi på detta viset? Jag vann igen, alltså ni suger, ni är så dåliga. Bu på er. Detta har vi inte kört. Nej, men detta är lika dåligt som att han alltså, jag har inte ens haft någon Minecraft-ljud på. Den där kommentaren var bra. Nej, detta har vi inte kört. Nej, men detta är lika dåligt som att han De borde alltså bara ta bort allting. Alltså det borde inte vara allt för svårt att göra nya saker. Nej. Det finns så mycket man kan göra i Minecraft. Och detta är inte allt, så Mer parkour. Mm-hmm. Typ olika banor liksom. Finns det inte någon sån här server med bara parkour? Jag springer efter dig nu, för du är så här lyckost. Mindclex har ett jävligt roligt typ julgrej man ska göra. Och vad heter det? Där är det så parkour så rör blocken sig typ i en cirkel. Det var skönt. Oj, Tetris. Nej, nästan. Typ det är en kub som jag åker. Coolt. Nästan. Fan ja! Yay! Wow. Wow, mannen. Jag kom fyra. Ja, det är detta igen. Det är så roligt här. De borde bara skrota det här, alltså helt seriöst. Detta är inte ens premium. De inser själva att det är så tråkigt så det är inte premium. Alltså, nej, det är så löjligt. Vad är det? Varför står den här bak? Alexander Alliboy står här bak och bara, hej. Alli, what the fuck? Skin. Kommer detta här nu ta borta? Jag står och hoppar. Hej. Vad är det? Jag dödar kycklingar. Du bara, aj. Okej, vad är det så, Simon? Hallå? Jag försöker faktiskt vinna här, men lugna dig. Ja, du gjorde inte så bra jobb på det. Jag kom inte ens med i listan. Och nu skrev någon på kick. Ja, just det, jag har inte kick. Vänta, va? Skrev någon på kick? Skrev någon till dig och inte till mig? Wow. Jag vet inte, jag tror de skrev vår grupp. Nej, du, vilken grupp, va? Nej, ingen skrev alls. Det är ditt intresse att se hur du får dem nu. Eller va? Nej. Ja, men vi menar inte så. Vi har inte kick. Nej, det glömde vi av. Nu kommer folk fråga, vad heter vi på kick? Och då säger vi har inte det. Oh my god, jag dör. Nej, jag lever. Han har nämligen känt mig. Han var ett block för sent verkligen. Nu kommer det bli vitt. Jag lovar, det kommer bli vitt nu, kolla. Nej, okej, okay, sen. Men alltså, det var nästan likadant. Ja, vitt. Jag har inte behövt gå mer än en ruta på jättelänge. Tillbaks! Fan, skit. Du. Yes, du dog. Du kunde bara gå tillbaks, fattar du? Nej! Wow. Det var inte han vann. Jag kan fira. Nej, jag ska bara, jag kom 11.
Ja, det är detta igen. Detta är en rolig. Okej, vad är det du? Ska jag spela för dig igen? Det är jag som skriver där. Ja, jag vet, men jag kan ju försöka igen. Ja, yeah, ja. Yeah. Oh my god! Oh my god! Nej! Okej. Jag koncentrerar mig för... Oh shit, mycket. Mucka. Oh, nej, fuck! Röv! Wow, Simon! Jävla P12a. Så kommer folk se nu. Wow. Kissa bajshållaren. Alltså vi borde nästan avsluta videon, för det är bara samma men grej. Men jag lever fortfarande, Simon, herregud. Hey. Jag kommer snart bli för mig själv dock. Men alltså ärligt talat, ni måste skriva vad vi ska köra, för vi har helt slut på det. Och kom ihåg att alltså, om vi ska spela en custom map, så måste den se bra ut. Den måste vara bra och den måste, alltså, den måste vara rolig att spela. Och det måste vara rolig att se på. Och det måste vara multiplayer. Och det måste vara två personer eller mer. Och det måste vara... Gåsfritt. Ja, absolut. Jag skippade ju en av de viktigaste delarna. Wow. Alltså vad fan, han hoppar i luften. Jävla fuskare. Han hoppar på marken. Varför gjorde han det? Han kunde bara kunna springa på mig. Han där har en Minecon-cape. Jävla den var så. Oj. Där är du. Där. Wow. Wow. Va? Oj. Aj. Där skulle han inte hoppa ner. Men ja, det vill säga att det var allt för videon. För vi har varit... Ja. Ja. Det var allt. Kommentera, hej då. Gilla videon om ni gillar den. Om ni vill vara om ni gillar mig, gillar videon. Ja, om ni gillar Emil, gillar videon. Hejdå. Om ni gillar om ni gillar julen, om ni haft bra, kommentera vad ni har haft för jul. Nej, de ska kommentera vad de vill se, men jag har det bra och hejdå, gilla videon, hejdå. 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 Hallå. Simon, säg hej då! Hej då. Jag redan slutat spela in. Det har inte jag. Jag tänker fortsätta nu. Ja, hej då. Hej då.